Är du trött på att behöva flytta möbler alldeles själv? Du kanske är trött på att behöva fluffa soffkuddarna alldeles själv? Har du svårt för att välja vilken bok du ska läsa själv? Har du dåligt med pengar? Får du inte tillräckligt med sex? Då behöver du en pojkvän. En pojkvän är produkten som du har saknat. En pojkvän kan flytta möbler hur lätt som helst. Eller hjälpa dig med andra besvärliga sysslor, som till exempel att fluffa kuddar. En pojkvän inte bara väljer böcker åt dig, han läser dem för dig också. Är du hungrig så kan du få pengar till mat. Med en pojkvän kan du få sex när och hur du vill. Som bonus får du den här praktiska tekokaren på köpet. Och ringer du nu så kan du få ytterligare en pojkvän helt gratis. Så kan du få det dubbelt så bra. De båda pojkvännerna kommer att slåss om din uppmärksamhet. Allt medan du njuter av din nya tekokare och en god kopp te. Allt sammans värt över 2000 kronor. Men nu till ett fantastiskt lågt pris som 199,90. Ring nu!